Vilken tur att hon gick ut till slut. Ja. En smula försenad inleder nu Radio Rasputins dagliga sändning till fosterlandet. Vi sänder över 12 tidszoner, eller som jag brukar säga, halva dygnet på ett par timmar. Som vanligt hittar ni oss på FN-bandet, för er som har svårt att ratta in hela FN-bandet. Vi börjar med vår radiogala till förmån för de röda sjuka. Alltså här inför en allvarlig sjukdom så blir vi alla lite ödmjuka. Stöd därför Rasputin-hjälpen 19-1917-6. Växeln öppen 18-06. Nu över till nästa programpunkt, det är dagens vikt. Programmet för alla samhällsskikt. Hallå? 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 Hallå, vem är det jag talar med? Bush. Fader, förlåt mig, ty jag har syndat svårt. Bush, men ta det inte så hårt. Jo, jag har doppat en munk. Var han insyntad? Ja, mer som en jäst pösmunk. Uppblås och uppstiltad. En sån skunk. Ja, han är både kotkvackare och basic-hackare. Nej, men det är ju du! Jag hörs det väldigt dåligt här! Konstigt, här hörs det jättebra! Det har känt, tyvärr måste vi bryta sändningen här! Kom hit! Nu till dagens nyheter. Jag har goda nyheter och dåliga nyheter. De dåliga nyheterna är att jag inte har några nyheter. Men mina nyheter är ju goda nyheter. Jag har goda nyheter och dåliga nyheter. De goda nyheterna är att jag har nyheter. De dåliga nyheterna är att mina nyheter är dåliga nyheter. Hela ryssnande idelöra. Låt höra. Dyglige, radiomasternas strålande radiomästare, du tongivande generator av visdomsord, till och med den odugliga, snuviga Hongkong-inflöde mask, mindre världen och obetydlige ingenting, som har drabbats av diaboliska reklam, drabbats av demoner, och som genom uppmärkning av vanligt allmänna sponsrat över det oöverstigliga ämna när jag strömmet inte skärpas. Sin far!
pausmusik. Jag ska be att få sätta stopp för ditt yngliga blodomlopp. Du är patetisk, dum och liten, inkompetent och hela skiten. Du har fått salen nu tagit långt på och försatt mig i ett trångmål. Jag är körd som patriark, nu är vi ej vad någon monark. Vid mina förfaders andars kropp och vid Kashmirbergens högstopp, för de meter går stora murer, vid jag 5000 fallmurs. Jag vill förbanna den dag jag föddes och att vår jord till en grav föddes. Jag ska tvätta min röda byg, ställa och ge mig ett stryk. Vad bryr jag mig att du är ödmjuk? Du borde veta att en blödarsjuk inte tillfrisknar utan nålar, och tro inte att du får några strålar. Ska man göra en ägstavning om ett eller annan blandning, får man knäck, ja då får jag ägg och blir lite kläck. Men jag skadar mina mörder, i alla fall inte fram till lördag. Du kommer inte att få någon gloria i vår eftervärldshistoria. Bäst att jag åker hem till Kina, det är stabilare bland det mina. Marschen här från en lång fotlägg och stor språng. Häromdagen läste jag tidningen här, det är torsdags faktiskt. Det är en otroligt vålig grej, alltså olagliga ägg står ut lagliga. Lagliga burar ger dyrare ägg. Vänta, det där sen. Många svenska äggproducenter har det ekonomiskt mycket besvärligt. De har satsat stora pengar i nya moderna anläggningar, i den nya typen av inredda hönsburar. Jag har hört någon som får det, inredda hönsburar. Men vad då? Höns är väl också människor? Det är så här. Jag ska be att få sätta stopp för ditt ynkliga blodomlopp. Du är en höna i elfabriken och jag är högsvarmare och sniken. Din produktion håller inte takten, så jag ska skicka dig till slakten. Jag har noll respekt för djuren, de ska sitta trångt i byn. Vi hör vår avskina stå och trängas, djurfabriken borde stängas. Jag trodde aldrig att en bonde skulle bli så lik en onde. Jag ska skvallra med Marit Håsen och ska slippa en mur av stål sen. Att ni inte klarar av att fylla några äggkrav. Polisen, den kom till korta.
jakten är en stilla dom. Efter tavlorna var Eva bort. Ut i konstmuseets beräkning, de glömde en försäkring för att skydda sig mot stölder. Detta kan få dyra följder. Skriven är ingen världskänd. Tänk om den har blivit uppränd. Bensin behövs en dop för alla tavlor och gamla munk. Detta hände sig i Norge och hela landet nu i sorg är. Det var värda några kronor, ja minst flera miljoner. Man har hittat några ramar och vänt upp och ner på hamar. Tittat i varenda trunk efter tavlorna av Edvard Munch. Det är två år tills nästa spex, och då finns det en av text.